Tjena Mickis! Tjena. Hörru du, nu blir det fart i galoscherna som man brukar säga. Hur menar du då? Måste vi köpa färg? Nej, Nej. jo det ska vi göra nu. Aha. Fönstren Ja, jag vet. går ju så jäkla mycket snabbare än vad vi hade trodde. tänkt. Så de kommer om 2 dagar. Ja. Vilket gör att vi har rätt mycket att göra och förbereda. Ja. Och att vi kan nu säga att vi börjar med garaget när vi byter. Så kan vi måla det. Sen tänker jag att man kan ju börja, alltså vi kan ju börja liksom här där vi inte ska byta några fönster. Ja, Alltså måla. ja herregud ja. Så nu är det liksom, vi har väntat så har vi tänkt så här, det kanske kommer till hösten eftersom att det är så mycket semestrar nu, alla tar ju semestrar. Så det har ju varit så här, gud vi kommer inte hinna innan semestern, men nu hinner vi innan semestern. Ja, Och det är så helt sjukt. underbart. Ja. Och ni kommer ju få vara med på vår fönsterresa. Det blir många avsnitt ändå, för det är kommer ganska bli. spännande. Mm. Vi gör det här tillsammans med Nordan. Mm. Kanske ett av Sveriges mest välrenommerade fönstertillverkare. Ja. Så det kommer ni få se allt om och hur det ser ut när vi också beställer. Ja, och gud vad jag har lärt mig kan jag säga. Vi hade liksom ett möte på typ 1,5 timme och jag var helt extas hur mycket jag har lärt mig om fönster. Ja, du ska Det få kan man visa inte allt. tro att jag tycker det är kul, men alltså det var svinkul. Nej, men det är ju någonting som förmodligen kommer ändra lite hur vi använder huset. Ja men exakt, det är ju det, och man tänker ju inte på att fönster har ju stor inverkan på alltså typ energiförbrukningen och allting. Det var min viktigaste puck. Aha! Ja. Jag såg att du var så stolt nu att jag kunde det, men jag lyssnade ju verkligen på Ja. mötet. Jag tyckte det var skitkul. Men nu åker vi och köper färg. Det gör vi först. Det börjar vi med. Ja, äntligen får vi träffa Jonas igen. Ja. Blåhuset. Woo! Det var inte så tråkigt väder nu, Mickis. Nej, 28 grader. Ja. Där har mitt hår. Jag måste ju säga något om mitt hår för alla kommer ju undra. Men det här är alltså mitt naturliga hår. Ja. Så nu har jag bara duschat och bara haft i lite produkter och sen... Och då är frågan, varför kör du inte det där hela tiden? Därför att när det är vinter, jag tycker det är skönare att ha mitt andra hår när jag fönar ute. Ja. Det här är ju liksom, det är så stort. Men nu på sommaren det är helt oundvikligt. Jag kan inte fixa håret. Det blir kaos. Så nu får det se ut så här. Ja. Bara så ni vet, jag tänkte ändå bara nämna det. Om ni undrar vad som har hänt. Ja. Men nu är vi snart framme. Jajamän. Och du har ju kollat upp vad vi ska ha för typ av färg. Det är ju tydligen olika typer av färg när man målar Precis. alltså puts. Eller? Exakt, jag fick det förklarat som att du kan välja 3 olika sorter. En som går ihop med alla andra som är lite dyrare. Ja. Och så har du en som är så att du har rätt, att den är baserad på det där. Alltså den färgen vi har på garaget. Ja, så att Och det den- inte blir fel. Nej, precis. Och Ja. den vi ska ha är silikat. Silikat. Mm. Spännande. Ja. Nice, Mickis. Nice. Ser helt sjukt ut, håret alltså. Ja, vi var vänner. Ja. Det här blev vi ihop med. Oj! Åh, hundarna! Hej på dig. Hej på dig. Nu är det Lucy och Bonnie. Mm. Vem var vem? Vem? Jag vill. Här har vi Mickis. Jag vet. Nu har vi ju redan kollat lite i förväg. Ja, Vi gjorde lite i förväg. lite grann. Men vi går ju på det vita. Jag kände typ såhär, gud, tänk att vara wild and crazy på att köra något annat nu. Men Nej, det ska vi nej, absolut nej. inte. Nej. Vitt ska vi ha. Ja, Och då valde vi lite mellan, alltså de här. Och äggvitan är lite gul. det gillar inte jag. Nej, och det gillar inte du. Och den har vi ju typ nästan nu. Ja. Så vi tänkte på klassisk vit här. Ja. Lätthet ser också fint, men det står liksom ljus antik grå. Men den här är också lite smoky grey. Ja. Sen är det svårt också när det kommer upp på putsen. Ja, det är det man inte vet. Nej. Men jag Men gillar hela, nog den där. hela Den är min nog- kropp skriker klassisk vit. Ja, Det gör det. Så nu ja kör vi. men då kör vi den. Det ser bra ut. Och sen kommer jag på att vårt räcke utanför vårt sovrum, det är ju liksom aluminium. Och det har ju stört mig en evighet. Alltså jag stör mig så mycket på aluminium. så? Ja. Jag vet inte vad det är. Men just varje gång jag går promenad med Charlie och tittar upp där så ser jag det räcket. Jag är såhär, fan det skulle vara snyggt i svart. Ja, Men du har ju sagt att man inte kan måla det. Men nu frågade jag, det kan man visst. ja bra. Ja, Toppen. nu ska jag måla det. Ja. Kanske idag, Ja. om jag hinner. Bra. Kul! Kul. Bra. Vad är det? Nej, inget. Bästa Jonas. Ja. Ja, men kolla den där gansen.
Kul. Hjälp ut i bilen också. Ja, så ska det vara. Jonas, tack för snabb och enkel leverans i vanlig ordning. Tack. Ja, du är bäst. Detsamma. Ja, nu ska vi hem och så ska vi tvinga svärfar Rickard att måla. Om inte han grejer och målar så ringer ni mig så hjälper jag honom. Vi brukar ju måla tillsammans. Exakt. Ja, du är varmt välkommen att komma och måla också. Ja. Alla som vill komma och måla kan komma och måla. Ja, vad kul. Då kör vi en kväll. Jag väntar in Rickard bara. Jag kan stå och grilla korv. Exakt. Ja, vad bra. Kan du visa hur man gör? Ja. Hörru, tack för den här gången. Tack själv. Supertack. Ni är bäst. Dagen efter Mickis. Dagen efter. Det var alldeles för varmt för att måla igår för övrigt. Ja, bland annat. Och Ja, men en massa alltså, andra saker. Ja, och en massa andra Ja. saker. Men snart Ja, sker det. men nu har han kommit. Ja. Brorsan! Tjenare! Hur är läget? Är det bra? Ja, det är fint. Ja, det är kul att du är här. Ja, det blir riktigt trevligt. Riktigt kul. Men vi ska försöka att inte sätta dig i massa arbete. För du har haft ditt helvete hemma. Ja, oh ja. Alltså läckande avlopp. Ja, Så han har nej. grävt upp hela härvan. Den är inte kul alltså. Nej, den är inte kul. Inte kul alls, men det är väldigt kul att ha dig här. Ja, du sa att vi skulle köra en massa enduro och ha roligt. Hörru du, det har vi gjort Det har idag. vi gjort. Ja. Alltså, Kolla vad hon tänder! och ni ska åka imorgon också. Alltså, du tänder på alla cylindrar. Nej men vadå, ni gör ju det. Ja, så vad är ja. grejen? Jag Nej. säger ingenting. Nej, Jag går och badar med barnen. ja, det var vi med. Gör sånt kvinnor göra. Som jag minns det så var det faktiskt vi som badade med barnen. Ja, men jag har lov. Du läste en bok Nej, det gjorde och jag solade. inte. Ja, men ni kom ner sista 5 minuterna. Va? Vi var ju Får där. inte det här att Vi var ju komma. lätt en timme där. Ja, Det är absolut inte. Livi, så Det är så länge var vi och konstigt. badade med er. Typ 10 minuter. Nej. Nej, det är verkligen 2 tjejer mot 2 killar. här. Ja. Ja, men det är konstigt så här hur den där tiden kan gå så himla fort då, eller så långsamt då, att det var en timme ni var där. Medan när du åker enduro så är det så här, jag typ 10 minuter. Så vi var borta i 5 timmar. Det är sjukt. Det är ju inte sjukt. 5 timmar. Men du- Visst var det inte 5 timmar? Han vill inte vara emellan honom. Nej. Du kommer få vara emellan. Charlie, vad tycker du? Han håller med mig. Alltid. Det- Eller du håller det tror jag alltid med mig. Ja, du håller med mig. Vill ha godis? Vill ha godis? Vill ha Nej, men godis? så där kan du inte Ja, men göra. han, När du inte har det kan jag visst göra. Jag gör vad jag vill. vad taskiga ni är. Jag frågade om han ville, han svaret. Nej. Hörru Jon, vad tror du om nya fönster här då snart? Det blir riktigt, riktigt nice. Eller hur? Det kommer att lyfta huset Ja. mycket. Ja, vi satt ju ute och käkade bakad potatis och skagen här tidigare. Och då sa vi så här, det är lite det som saknas i det här huset nu. Nya fönster. Ja, faktiskt. Ja, Vi kommer göra så mycket. verkligen. Och nya alltså, dörrarna här. Inte för att vara så, men alltså de dörrarna som vi har nu. Det är bara att gå rakt in. Ja, Alltså det är där. det. Och det kan vi kanske säga nu. För den här kanske släpps efter vi liksom har börjat byta. Så nu kan inte det. Men alltså, det är inte bara att gå fram rakt tills in. Nu Ja. kan ni bara gå rakt in. Ja, men i princip är det bara att bängla upp dem. Ja, de är så dåliga. Ja. Så, och det är samma sak på vintern typ där. Alltså man vill ju knappt gå förbi för det drar ju på golvet. Ja, Alltså hela... Ja. precis. Så vi tänkte ju visa lite vad vi har tänkt när vi har beställt de här. Och även ja, men typ visa offerten, hur den såg ut Ja, egentligen. och vi har ju lyssnat lite mer på er också. Ni minns ju kanske när vi gick runt och Ja. valde så här fasta eller inte fasta. Så Ja. ni kommer få se vad vi har valt. Vi sa ju också då att vi hade lite tankar på hur man skulle göra eftersom du får ett annat visuellt intryck på Ja. ett fast fönster mot ett öppningsbart. Så har du en mycket bredare karm på det Det öppningsbara. tror inte jag att alla vet, för det visste inte jag. Nej. Jag tänkte inte på det. Jag tänkte sen, det spelar ingen roll om det är fast eller öppningsbart. Nej. Men de visade ju oss att det är ganska stor skillnad. Precis. Så där måste man tänka till. Så framförallt tänka till ut mot gata Ja. till exempel. När du kommer in då vill du inte se att det är helt olika saker. Nej. Jag kommer ihåg att vi höll på med det här med arkitekten på vårt förra hus också. Ja, så- okej. Ja, jag var inte riktigt involverad Nej. i det huset. Nej. Eller jag var väl det, men inte på fönsternivå. Men, Eller någon nu nivå. är det. Jo, flera Du gjorde nivåer. ingenting. Jo, jag visste, jag valde allting. Hallå. Ja, Ja. Men nu är jag högst involverad. Så det är lätt. det. Och det är väldigt kul. Ja. Så vi går ner och visar lite. Ja. Det blir bra det. Det blir fint. Mickis, Ja. kom se. Välkommen till vårt lager för övrigt. Ja. Kontor och lager. Visst är det. Visst är det. Ja. Vad ska jag kolla bra?
Du är fin i det där Ja, krullet. ja, ni kommer få se det här nu resten av sommaren. Jag kan Ja. liksom inte göra något åt det. Nej, men jag tänkte, jag vet inte, hann du se de här? Nej, inte riktigt, men jag bestämde innan jag såg dem. Ja, För att jag såg dem på hemsidan. vi bestämde. Ja, jag bestämde. Nej, vi Alltså, bestämde wait. faktiskt. Ja, vi bestämde. Men du kan ju berätta lite. Ja, det här är ju då alltså på utsidan på fönstren. Mm. Vi jobbar ju svart nu Ja. med vitt och jag tycker att det blir, alltså det är sån, Jag tänker mot det vi har målat också. nej men alltså det är sån sjuk Funkar det bra? skillnad. Jättebra. Alltså sån sjuk skillnad på huset och liksom bara nu så är ju alla fönster, alltså om man tittar så här. Vi går bort hit. Kommer du göra en jäkla skillnad, Det Mickis? gör en så sjuk skillnad. Eller hur? Ja. Alltså man kanske liksom inte tänker på det så här, men bara att vi målade dörrarna Ja. och liksom målat plåten, Ja. så är det ju så här när man kommer hit, man bara men gud, nu rymde vår hund också. Här är han. Hej, vad är du då? Har du ringt? Har du ringt? Har du ringt? Var det någon som inte stängde efter sig? Kan det vara du kanske? Och sen tänkte vi till då, vi satt faktiskt och diskuterade lite om vi skulle ha svart invändigt också. Det hade vi i förra huset. Men sen vi tänkte att det blir ganska hårt i det här huset. För det är Ja. ändå ett äldre hus. Allting är ganska så här mjukt, även om vi har ju svarta railsen. Det blir kanske för hårt Ja. i det här huset. Och sen har vi ju 3 fönster vi faktiskt inte byter. Som, det byggdes ju 2008. Mm. Så de är helt fungerande fönster liksom. Och nya. Och de är fasta. Och 2 dörrar som är nya. Så de byter vi ju inte ut. Nej. Bara för att liksom. Nej. Utan det är klart att vi har kvar dem. Och de är ju vita invändigt. Så vi Mm. valde den här färgen invändigt. Precis, jag tror det är ganska smart att göra det. Jag tror också det. Och sen det svarta som sagt, det blir ganska hårt. Och de blir så markerade. Mm. Och det känns liksom onödigt i det här huset. För det är inte samma vibe. Nej. Vi måste ju ha samma på alla tänker vi. Och i Livias och Valles rum till exempel. Så vävtapet. Eller i Livias rum. Vårat sovrum. Det blir för hårt. Ja. Så vi körde vitt. Jag tror det Tycker det blir är nice. väldigt, väldigt bra. Jag tror det är nice. Men det är ju lite saker att tänka på. Men det är också bra att man kan välja så. Ja, Alltså så aha, du vill ha svart utvändigt, då måste du ha svart invändigt. ja men exakt. Det behöver vi inte. Nej. Det var ju toppen. När man Vi kan hade ju liksom också ställa så. diskussion kring handtagen. Det hade vi. invändigt. Ja, Om de skulle vara svarta eller aluminium. aluminium. Men det tog vi svarta. Ja, Eller? Nej. jo det gjorde vi. Det var så att du ändrade där. Nej men svarta tog vi. Nej. Det blir snyggt. Alltså som Ja. en liten Vi sån har ändå detalj. mycket svarta detaljer i. Det har vi och det funkar så att handtag är okej. Men det var också bra att vi fick hem båda. Mm. Och kunde testa. Ja. Sånt är också viktigt, så att kunna se hur det ser ut. Så jag tycker alltså toppen. Ja. Toppen. Men nu Bra visar val. vi fönstren. Ja. Ja. Ska vi se, Mickis. Ja. Vet inte riktigt om ni ser så bra. Ser man bra? Jo, mamma, så är Ja. skapligt. Ja, nice. Verkligen. Ja, och det här är ju lite specifikt. Vi behöver inte gå igenom alla. För det kommer ju ta tid. För det är ganska mycket fönster. Nej, men precis. Men- Men ändå kul att berätta lite varför vi Ja, exakt. valde. Och det här är ju då till exempel dörren. Ja, Säkerhetsdörr. jajamän. Alltså så nu kommer ni inte in. Så är det bara. Nu kommer ni Alltså. in efter det här. Jag tror alla tar sig in på ett eller annat. Jo men såklart, men jag menar med att nu har man ju bara kunnat gå in. Ja. Alltså det har verkligen varit så här. Alltså ibland när man sliter och den är låst. Alltså den går ju upp ändå. Ja, precis. Så att vi låser ju inte ens den. Men skitsamma. Nu kommer vi kunna låsa. Och det här ska bli otroligt att ha en hel glas. Vi Ja. valde ju för övrigt det. Jättemånga av er sa att det var helt magiskt. Så det är klart att vi har tagit det. Så den kommer att bli toppen. Och det du tittade på mest av allt var ju U-värde. Ja, alltså det är mitt gamla yrke som solcellskille. Ja, exakt. Så Som du är ju ändå besatt. så här, ja men alltså jag gillar när klimatet blir bra invändigt. Eller egentligen Men det är det vi jobbar för hela energin. tiden. Ja. Ja, att vi inte bara ödslar liksom. Nej. Jag vill inte elda Elda för för kråkor. kråkor. Ah, Smurf. riktigt bra. Ja. Ja, alltså Man tänk har vad ju hört vi den gör. linen ett par Tänk gånger, vad så vi att- gör med vårt hus. Jag vet, det är så kul! Det känns så jäkla bra. Det känns jättebra. Alltså, Ja. jag är så nöjd med det. Det här är ju det som kommer ge huset alltså mest lyft skulle Ja. jag säga. Ja. Alltså både liksom vad man tänker så här energimässigt och allting och utseendemässigt. Mm. Och användningsmässigt. Alltså vi har fönster som öppnas liksom inåt. Jag vågar ju inte ha öppet i barnens rum. För att då öppnar du ju hela fönstret. Mm. Och vi har ingen säkerhet på det där. Jag har ju tofsar runt varenda alltså du vet. Och de kan ju bara ta bort. Alltså så jag tycker det är lite läskigt. Och det har Tror jag du alltid att våra tyckt. barn skulle Nej, öppna nu är de och- så pass stora. Men vadå när vi har Leon och Lia här? Ja, eller vad som sant. helst som ska kika ut. Eller, jag gillar inte den tanken. Nej. Jag vill ha liksom att det funkar Mm. bra. Så nu har vi ju valt fönster liksom som går att öppna sådär.
Ja. Och det är ju liksom bara det i toppen, bara ställa upp fönstret. Alltså Ja. herregud, nu är det liksom ta bort allt från fönsterbrädan, hålla på, det blåser upp. Alltså det är bara negativt. Ja. Och vi har ju också många så här vädringsluckor bredvid våra fönster. Så det är liksom ett fönster och sen är det som en vädringslucka. Och det gör ju att fönstret inte är så stort som det kan vara. Så nu när de produceras, alltså wow, de är så maffiga. Helt sjukt på ett så här gammalt hus. Exakt, men det kommer ju göra det alltså visuellt så jävla mycket. Det kommer göra det helt sjukt nice. Ja. Så det blir kul, men det kommer snart. Och här har vi egentligen lite det vi har Alltså men det vi beställt till pratar om. alla. Ja, exakt. Alltså man kan öppna det så. Och det här passar ju även bra för vårt kök till exempel. Ja. Där vi egentligen inte kan öppna. Så nu har vi ju ett inåtfönster. Det går ju inte att öppna för kranen är i vägen. Så att det här blir toppen. Och de här fönstren förklarade han också för mig, vilket är nice. Är ju att du kan ju vrida dem helt. Så det är mycket lättare att tvätta. Du behöver liksom inte gå på en stege. Nej. Så det är skitbra. Alltså allting är toppen. Och det fanns ju då olika som vi har fått välja här. Modern profil valde ju vi. Vi kan visa lite skillnaden här till exempel. Här är modern. Och här är classic. Jag vet inte om man ser det riktigt, men det är liksom ett litet spår där om ni ser i hörnet. Ja, här. Ja, exakt. På classic. Och modern är ju det vi har på de andra nya fönstren. Ja, precis. Så vi valde ju det för att vi tycker att det liksom ser... Jag tror det hade blivit bra med båda. Men... Det hade varit toppen med båda. Jag ser ju knappt någon skillnad. Liksom så. Men vi valde lite ut efter hur vårt vardagsrum ser ut nu. Exakt. Och det blir ju det är ju lite modernt. Ja, så det fick bli det. Jag vet inte om jag ska visa, ska vi visa lite mer fönster här då? Svanenmärkta är de ju också. Ja. Det är ganska viktigt att säga. Sånt måste man ju titta efter. Men jag tror inte ni kommer förstå hur maffiga de här fönstren är. Nej. Alltså i ena rummet så hade vi liksom typ max vad man kan göra ett fönster för att det ska kunna öppnas. Så det är ju liksom otroligt. Och som ni ser så har vi ju valt öppningsbara på i princip alla. Är det något fönster vi valde fast? Ett va? Jag tror att det kanske var ett fönster. Jag tror att det är det som redan är fast. Ja, precis. Som är i hallen. Ja. Resten är öppningsbara. Så att alltså det är helt sjukt att de här liksom har gått i produktion redan, är på väg till oss nu. Ska vi inte visa en video när de produceras? Vi måste visa en video när de produceras. Jag kommer ihåg lite att farsan målade ju det här. Men det ska ju också bytas. Men då ser vi lite hur det blir med svart. Nu ska vi måla det här. Vi köpte ju färg så... Ja, det är det här som ska målas först så vi ser hur det Jag kommer går lura sen. min brorsa och börja måla. Ja, det är klart. Ja. När du sa så där inne, jag bara, vad säger du för någonting? Det är klart man ska hjälpa till. Ja. Men han är lite sliten. Jo, men jag fattar att han är sliten. Men Ja. så här, lite målning så kan ni åka ännu mer än du. Hörru, ska jag visa hur hans tomt såg ut när han lämnade för att åka hit? Ja, Då kommer den här. ja. Nu har inte jag sett den, men skitjobbigt. Det var faktiskt jobbigt. Ja, jag förstår det. Jag tror fasiken att vi bränner det här på 3 timmar. Så Ja, har vi garaget, målat. ja. Ja. Ja, men det är ju lite klurigt också att måla med den där, sa de ju på Blåhuset. Ja. Ja, Det krävs Men- nog mycket färg. ja, men Jonas trodde på oss. Och vi ska ju försöka få hit pappa också. Han är ändå målare. Så Ja. man bara, hallå, kom hit. Ja, Måla med hallå, oss. hallå. Vad är det med dig? Exakt. Ja, så han kommer nog. Ja, Mm. det gör han. Det blir kul. Hörru, imorgon kommer ju Mm. hela Det är lasten. ganska Vet du hur mycket mycket, fönster. vet du hur mycket det väger? 500 kilo.
Nej, alltså en pall väger över 500 kilo. Aha. Sen har du en pall som väger över 250 kilo. Oh. Och så är en 300 kilo. Nej. Så det är ganska Ja, mycket. så det ska ju stå här. Ja. Och det kommer ju få stå här tills vi sätter igång. Och Ja. förhoppningsvis sätter vi igång redan i övermorgon. Och byta. Ja, jajamän. Om allting rullar på som det ska. Det är ju inte lätt att få hantverkare nu. Ja, vi var ju På lite... den här, alltså, Nej, det är det ju inte. Nej. Men Andreas har fiskat efter gubbar Ja. som kan göra det här. Han är så Bra grym, med bygg, Andreas. Ja, Fan, vad fasen. tur att vi träffar honom. Ja, men Ja, verkligen. han är otrolig. Ja. Ja. Och det bästa med honom är också att han är så här. Ja, men ingenting är omöjligt. Nej. Förstår du? Alltså, så här, ska det lösas så ska det lösas. Han är liksom... Exakt. Känner du att vi nyttjar honom eller utnyttjar honom? Nej, nyttjar. Ja. Han utnyttjar väl tillbaka. Ja, alltså, det gör han. Ja, med vissa grejer. Som Selma gör mycket. Ja, Så. precis. Ja, betalade inte för sushin igår. Nej, exakt. Vad är den swishen undrar jag. Men han är toppen. Ja. Nej men det får ju stå här. Och så får vi ju försöka jobba så fort vi kan. Ja, Så är det ju bara. det är det enda vi kan göra, Mickis. Det är det enda vi kan göra. Jag kommer försöka hjälpa till så mycket som möjligt och ta bort alla gamla fönster. Ja, så och det kommer ju deponera bli... dem på ett riktigt sätt. Exakt. Så det kommer ju bli en liten körig vecka här nu framöver. Ja. Med det här. Och det beräknas ju ta kanske 2 veckor. Jag har ingen aning. Nej men jag tror att han sa det. Ja. Alltså tills att det är klart. Sen kommer det bli mycket efterarbete för oss. Som att fixa ordning inne. Ja. För att det kommer ju skada väggen och så Ja. vidare. Och så vidare. Så. Hoppas inte så mycket. Inte så mycket, men vi har ju en del att göra liksom, och det kommer ju ta tid. Men det är värt det alla dagar i veckan. För att de här fönstren alltså, är på sitt sista. Jajamän. De klarar inte så mycket mer. Nej. Oavsett hörni, ni får hänga med i morgon då. Fast det kommer inte bli imorgon för er som tittar på det här. Nej. Utan imorgon för oss. Så Exakt. kommer vi filma när det kommer och hur Ja. vi sätter igång. Och, Och jag ska ju försöka hinna börja måla räcket där uppe. ja. Så då filmar jag det. För det är så en snabbis jäkla också. prio. Nej men jag tänker bara att så här, om jag inte sätter igång nu så kommer jag aldrig liksom komma Nej. igång. Jag måste bara liksom Ja. Du komma måste igång. bara göra det. Vi ser om Men ska jag du inte vara med hinner. oss och måla det här då? Jo det är klart, men ska ni göra det imorgon? Nej, inte när Nej exakt, du ska allting ju kommer. vänta på att fönstren blir bytta innan du målar här. Ja. Eh, Jag hoppas vi kan börja med garaget först och byta det. Ja, jag hoppas det. Ja, men Det kul hoppas vi ju. på. Ja, men ni får följa med på det här. Ja, det är ju en resa så att säga. Ja, det blir kul. Vi måste ta en riktig sån här före och efter. Ja. Och, Det kommer bli sån stor skillnad. ja, Bara vi liksom också målar det där sen så att allting hänger ihop där till svart och ja, byter det här räcket och liksom. Alltså vi har ju en del att göra. det har vi. Vi trodde liksom att vi skulle hinna allt det här. Nytt staket. Ja, men då måste man få tummen ur vagnen. Ja men och det tar tid. Allt Ja. tar sån jävla tid hela tiden. Alltså jag har inte tid. För tid. För tid. Jag har inte tid för tiden. Nej, du måste ju hinna sola också. Ja. Läsa Kolla bok. Kolla vad brun. Ja, det är bra. Kul då. Nej, men nu Nu ska jag släpp. packa ordrar. Ja, Och så väntar vi på fönstren. yes, Sen kör box. vi. Sen är vi igång. Jag kör kundsupporten. Ja, du kör kundsupporten, jag packar ordrar. Ja. Sen är vi igång. Magic. Magic. Riktigt bra. Så ska jag upp och lura brorsan till att jobba med någonting. Ja, sätt han i arbete. Han Ja, kan ja, behöva ja. det. Gör det på så här smidigt sätt. Ja, Alltså, typ så, du, jag behöver hjälp med det här typ. jag gör som när vi var små. Jag tar tid. Jag tar tid. Hur snabbt kan du måla garaget? Nej, ruggigt bra. Ja, bra. Vi ses sen då. Det är så. Hej, hej.